Det är magiskt det här. Hon skulle be att vår gäst komma. Vad har vi honom? Farbror! Nu ska vi ta besöken. King. Sådär 1982 med sådana här gitarr. Nu har jag en framför mig, eller på mig till och med. Min valgårdsgitarr. Se vad den kan låta som.
one day you will be.
Är det något drag där ute då? I wanna hear you say yeah! Yeah! Rock on! Nu ska vi spela. Något som vi kanske behöver just nu. Lite Dark Knight. For the next album. Vi kanske ska prata lite engelska, för vi har ju några vänner från Brasilien och Norge. Vi kanske inte fattar svenska så mycket. I alla fall, this is a new track for the coming album called Valhalla Warriors, this one. We
nyare. Men inte fullt så ny. Den är bonusspår på Strong and the Evil som Steven sjunger. Lionheart! Lionheart kan vi ta med. Down fracture.
har lust att fortsätta sjunga låt tills du gör. Det kommer! Okej. We'll be right back.
låt som heter Trespasser. Fint kul att spela. Ibland hör man ju, eller känner man ju liksom de här sina förfäder som de kallar från forna tider. Roar of the North! Night.
plattan. Fast den finns på första plattan. Ta en snutt av Caroline. Thank you.
Det är jättekul det här, men det är... Ja, vi menar man slutet. Vi kör ingen paus för extra nummer, utan vi bara kör. Vi bara kör. Vi vill play to the last breath. There's no time for...
pojkar! Så härligt att stå här tillsammans med er! Underbart! Tack! Nu får vi gå fram. Kom igen, gubbar. Oj. Theo får du komma också. Kom igen. Theo. Vad härligt det här. Underbart. Fy sjutton vad kul. Tack. Har du mycket så kör du Kötte Klingborg. Vi ses, va? Ja! Jag sa, vi ses! Ja! Ja, tack! Härligt! Härligt! Wow!